Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens första lopp. Invändigt favoriten ett. Cavidendron som ser ut att bolla ledningen. Han kommer längre ut med sex. Cool Moves. Galopp för tre, Queen of Sand. Galopp i starten fem, Denko's Lucky Chilab. Nummer ett, Cavidendron i ledningen. Galopp i rygg på ledaren för två, Alesia Go. Som andra följer nummer sex, Cool Moves, som har gått ner på innerspår. Är ett par längder efter ledande ett, Cavidendron. Som tredje har vi nummer sju, Calder. Diskvalificerad nummer två, Alesia Go, Kim Eriksson. Första 500 på kilometertiden 16,6 på ledande ett, Cavidendron där framme som har 1500 meter kvar i rygg. På ledaren följer sex, Cool Moves, där bakom tredje invändigt för sju, Call the Shots. Fram som fjärde nummer åtta, Surface, finns just nu först i andra spår och bakom sig i andra utvändigt nummer 10, Fury Scoop. Längre ner på innerspår som fjärde hittar vi nummer fyra, My Little Sparrow, följd i sin rygg i femte invändigt av nio, Moonlight GG. Som avslutar fältet på innerspår, vi är på väg ur den andra svängen upp mot 1000 meters passeringen med nummer ett, Cavidendron i ledningen som varvar på 19,3. Går strax ut på slutrundan med nummer 8, Surface, utvändigt i rygg på ledaren 6, Cool Moves, andra utvändigt 10, Fury Scoop, tredje invändigt 7, Call the Shots. Sedan följer efter en kort lucka på innerspår 9, Moonlight GG, har utvändigt om sig nummer 4, My Little Sparrow. Det är fem hästar som har en lucka till de övriga när vi ska ut på den sista bortre långsidan. Det är drygt 700 meter kvar, där framme leder 1, Cavidendron. Med åtta Surface på utsidan, sedan följer på innerspår 6 Cool Moves, i andra spår 10 Fury Scoop, 1500 meter kilometertid 17,8. Tredje invändigt 7 Call the Shots. 500 meter kvar, längdens ledning för ett, Cavidendron där framme, 8 Surface snett utvändigt, i rygg på ledaren 6 Cool Moves. Som fjärde nummer 10 Fury Scoop, som femma nummer 7 Call the Shots. Nummer ett, Cavidendron, med 300 meter till linjen kommer strax inför upplopp. Den som följer bäst är 6 Cool Moves i rygg på ledaren. Som 3-8 Surface. Ledningen vid upploppets början för ett, Cavidendron, favoriten som har dryga längden till 6 Cool Moves som försöker. Men det är ett Cavidendron som leder med 100 meter kvar för 6 Cool Moves. Vi är på väg att inleda kvällen med André Eklund och nummer ett, Cavidendron. Michelle, fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot, call the police and the fireman. I'm too hot, make a dragon wanna retire, man. I'm too hot, say my name, you know who I am. I'm too hot, and my band by girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh! Stop, wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop, skip it. I'm too hot. Call the police and the firemen. I'm too hot. Make a dragon, wanna retire, man.
Resultat lopp 1 som var ett storlopp här segrade nummer 1 Cavidendron André Eklund. 2 blev 6 Cool Moves Jörgen Sjönesson. 3 nummer 8 Surface Kristoffer Eriksson. Ordningsföljd 1, 6, 8. Segrande Cavidendron är uppfödd av Öyvind Blackset i Norge, ägd av Jörgen S. Wallin Ugglarp som också tränar hästen och André Eklund i sulken. Vi lämnar ner till vinnarcirkeln för första gången ikväll. Ner dit, varsågoda. Han fick en gott på sig. Vad heter du? Erland Olsson. Hur mår du, Erland? Jag mår bra. Du var att titta på loppet från sidan när din häst vann. Det var ju enkelt. Aldrig nervös. Det var du inte? Nej. Vad har du haft för tankar om den här? Ja, att jag ska få mycket glädje av henne. Hur har det börjat, tycker du? Jo, det är jättebra. Fråga Eklund. Då gör vi det. Grattis. Tack. Kommer Erland och Jörgen få mycket glädje med den här, tror du? Ja, det tror jag. Det känns som en ganska fin häst faktiskt. Det är lite att finjustera, men det känns som att hästen har ganska fin fysik och teknik också. Hur känner man av en hästs fysik? För du kan väl inte känna hur den andas? Nej, men det märks på hästen att det är stark och rejäl. Liksom som seg hela sista varvet, men bara gick varje gång jag sa till henne och fullföljde in i mål lite, trots att hon var ensam och sådär. Så att, nej, jag tror det blev en ganska fin tävlingshäst. Hur var loppet? För Kristoffer verkar ju bestämd på utsidan. Hur upplevde du det? Ja, han gjorde som han brukar göra. Hur gör han då? Ja, han kör ju sina hästar på styrka. För oftast har han någon typen av hästar som tål det. Och den här gången hade han ju verkligen en sån som sprang och hackade lite i travet. Men som säkert så stark och rejäl. Så att han körde ju, han hade ju sin taktik klar. Vad fick du för tankar i huvudet när du kollade över högeraxeln 400 kvar? Nej, jag såg att det var några hästar med kvar fortfarande i loppet. Men att de inte så starka ut. Utan det var väl egentligen bara fullfölja loppet hem. Hur var känslan när du passerade mållinjen? Ja, det var bra såklart. Men vann du lopp på Åby senast egentligen? Känns som inte vi har träffats på ett tag här. Nej, jag har inte träffat någon på väldigt länge. Jag har inte vunnit ett lopp i år. Så att, asså? Nej, så det var på tiden. Trög inledning. Verkligen, nu är det ketchup-effekt då. Ja, hoppas det. Grattis till detta. Tackar. André Eklund med Jörgen S. Wallins och Erland Olssons fina Cavidendron vinner han loppet med i Big Logistics färger. Strax segerflering i lopp 1. Vi ska informera om 2 sena nyss inkomna strykningar inom V5 som ju börjar i nästa lopp, lopp 2 med den första avdelningen. Det gäller i lopp 4, V5 3, nummer 6 Swedish Girl, LB som inte startar där. Och i lopp 5, V5 4, där stryker vi nummer 1 Enzo de Vona. Strukna hästar i V5 3, nummer 6 Swedish Girl, LB och i V5 4, nummer 1 Enzo de Vona. Och här segrefilerar nu kvällens första vinnare, nummer 1 Cavidendron, ägd av Jörgen S. Wallin Ugglarp som också tränar, körd av André Eklund. Och här kommer spelsiffror från lopp 1, segrade gjort.